Berätta vad som hände. Okej, jag ska. Men först måste jag bara säga hur coolt det är att Filip spelade ju polisen i den riktiga serien som ledde Maja till föret. Och nu spelar du samma polis i parodin också. Ja, jo, det är väl så. Ja. Fattar du hur dåligt din karriär går, Filip? Om vi skulle ta och fokusera på det här nu, Maja. Du fick inte ens en replik. Jo, det fick jag visst, men då klippte ju bort den. Alltså, Victor... Maja. Berätta vad som hände. Jag sköt Amanda och Sebastian rätt i huvudet. Jo, jag vet, men varför? Ta det från början. När jag träffade Sebastian satt han i ett träd. Va? Första gången jag såg dig satt jag i ett träd. Varför sitter du alltid i träd? För jag är en ekorre. Jag föll direkt. Really? Han hade allt. Kassrelation med sina föräldrar, dåliga betyg, knark. Men sen visade det sig att han inte alls var en bra kille. Nej. Det var då jag träffade Samir. Badran? Nej, William Spets. Ja, ah, det är också coolt. Samir, jag gillar dig nu. Jag gillar dig också, girlfriend. Det är bara en sak jag måste fråga dig. Är du verkligen straight? Ja, alltså ja, det är klart jag är straight, men jag måste också fråga dig. Är du verkligen en tjej? Ja. Okej, men du stannar hos Sebastian för att du tyckte synd om honom då? För att han var själv och behövde hjälp, eller? Nej, alltså han hade jättemycket pengar. Jaha. Alltså visst, han behandlade mig som skit, men samtidigt jag fick åka Porsche till skolan. Som i skam! Ja, störst av allt är det så han har blivit skammen då. Tack så sinnssykt mycket för skjutsen med Porschen, din William. Jag menar Sebastian, den var kämpegrejt. Käften, din lille luremus, och ta väskan min. Jag är en tallfjant. Alltså, jag ville verkligen göra slut. Jag tog till och med upp det med min bästa väninna Amanda i stallet en gång. Amanda, jag är inte kär i Sebastian längre. Maja, han har cash. Just det. Men varför sköt du Sebastian? Han sköt Samir. Badran? Nej, Spets. Men varför sköt du Amanda rätt i huvudet? Vad hade hon gjort? Hon hade tagit min sminkborttagare. Ah, men då så. Då är du fri. Va? Ja, ja, alltså, vi dömer ju inte ens IS-terrorister här i Sverige. Så vad hade du trott? Hade du sitta i fängelse eller? Så jävla gött. Men du kommer dömas hårt utav PK-mafian. Det kan jag säga, Viktor, efter den här sketchen. Ja, för att skämta om saker, det får man inte göra i Sverige. Men, jag har en sista fråga, Maja. Varför döpte ni serien till störst av allt? Ja, det beror ju på Felix Hammans. Okej, glöm inte att följa mig på Instagram. Maja Klänning. Kostig här ju. Amandas lookalike, Rebecca Marklund. Felix Hammans lookalike. Mr. Norm, han är rappare från Grebbestad, så han blir som mig. Kolla in honom, han är grym. Du, hånglade jag precis med Kostig här ju. Så jävla gött. Amanda. Oj, förlåt. Okay. Han får ju inte skratta. Kommer dömas hårt utav PK-match. Det är bra. Det kan inte skratta. Kommer dömas hårt utav PK-matchen, Victor. Det kan jag säga till dig. Jaha. Kommer dömas hårt utav den här sketchen. Ja. Jag gillar dig nu. Va? Kommer dömas hårt utav den här sketchen. Kommer dömas hårt utav den här... Alltså... Oj, oj, oj! Du på en igen. Nej, men shit! Högsta trängsen är för ekande kul. Den kommer jag. Fan vad rädda.